En sågna man och en förhärda halling kom en gång upp i handel om en häst. Först jäkte dramp och dramme sang och tralling, för vecket tänkte jag ska tåla mest. Åh nej, ska du tåla mest? Nej, jag tänkte jag ska tåla mest. Åh, ska tåla nej, mest. Jag är längre söderifrån. Jag ska, åh, tåla, ska, mest. Du tåla, nej, mest. Ska tåla mest. Nej, jag ska tåla mest. Men för det var det svarte käll och skalling, och tål kniven vart mot helen kväst. Till brott dig storta med ej kalsleralling, för dig fick bo på sakrament och präst. Men om sidor kom då länsmannen och prästen. Om sidor kom så länsmannen och prästen. Ja, så det min tur. Om sidor kom då länsmannen och prästen. Vad gjorde han rätt i? Om sidor kom så länsmannen och prästen. Men kjöle upphavet till syndasten kom ingen av dig höga herrar på. Nej, kjöle upphavet till syndahästen kom ingen av dig höga herrar på. Nej, där kom nog ingen på. Nej, där kom du kjöle. Han stod fram i skuggen ut för ståva. Ja, han stod fram i skuggen utåt salam. Ja, han stod fram i skuggen ut för ståva. Han stod fram för ståva och åt och väfta fly och flyger väck med rova. Och läska sig på frisk och saftig hå. Och väfta fly och flyger väck med rova. Och läska sig på frisk och saftig hå. Ska vi ge oss? Ja, vi lite väl då. Jag grät.